13 och 14 är gul, är ju röd, och 13 och 15 är gul. Hur stor andel av figuren är färgad, tror du? Gör en uppskattning. Så om vi låtsas att det är hälften där. Så det måste vara, om jag gör så här också. Så det måste vara en fjärdedel där. Och om jag gör en där. Två. Nej, det blev för mycket kanske. En. Två. Tre. Jag suddar. Så kanske aldrig. Nej, det blev för mycket. Så det är fem stycken, det måste vara fyra femtedelar. Ungefär.